Gustav Hjalmarsson, ikväll är du matchens legend här i Vida Arena. Först och främst, vad gör du idag? Jobbar på Atteviks som bilförsäljare. Säljer Audi där nere. Så att, trivs bra med det. Träffar mycket folk, så att, det är kul. 7 säsonger blev det i klubben. Vilket är ditt starkaste minne? Som sagt, det är ju när vi gick upp i Örebro där till elitserien, det måste jag väl ändå säga. Det var en spänd förväntan efter matchen där, och ja, det var mäktigt när det blev av och vi fick fira på isen där med fansen allihopa där, så att, ja, det var kul. Främsta målet i karriären? Det måste väl vara Troja borta i playoff något år innan där. Väldigt viktig match för oss. Vi hade legat under hela matchen där och fick gå in och avgöra i sadden där. Så att, det var häftigt. Mycket lakejer på plats i Sunnebohov också. Så att, det var ett häftigt minne. Mm. Du har i våran Legends-artikel fått plocka ut din drömfemma i Växjö Lakers. Kommer du ihåg vilka du har valt? Ja, men absolut. Många profiler man har spelat med och många karaktärer. Men jag valde ut Viktor Fast i mål. En grym kille, enorm vinnarskalle som jag fick spela med några säsonger. Jag har Ilkka Heikkinen och Josh McNevin som backar. Två hårdskjutande, grymma spelare, båda två bra personer. Som forward så har jag Krille Jakobsson som jag spelade med de första säsongerna när jag kom hit. En av de bättre målskyttarna jag spelat med. Såg inte mycket ut för världen när han sköt, men han visste vad han höll på med. De satt alltid i luckorna där målvakten hade. Jag har Steve Saviano, spelade samma kedja med honom några säsonger också. Också en grym kille, tacksam att spela med, gjorde alltid sitt yttersta och en riktig publikfavorit, en bra fart och bra teknik. Sen Josh Source har jag valt också. Också en grym spelare, väldigt skicklig. Också en grymt bra kille som jag umgicks med en del utanför isen. Mm. Gustav, fansen har också fått skicka in sina bästa minnen från din tid i klubben, och något som återkommer, det är det här med att det var alltid 100% kämpaglöd och hjärta. Ja, men absolut. Har man inte allt det andra med snitsen och bra skridskåkning, där fick man alltid ge allt i alla fall. Så att, det var det som gjorde att jag kom så långt som jag ändå gjorde i karriären. Så att, det var inte för att jag hade bäst backhandflip, utan att jag kunde ge allt varje match. Fansen har också fått skicka in lite frågor. Varför nummer 91? Svårt att svara på, egentligen inget så, utan jag sneglade lite på Sergej Fedorov när han spelade i NHL när jag växte upp. Jag hade 71 i Gislaved då när jag kom därifrån. Det var mer för att vi fick ärva tröjorna där, gick från gamla spelare, så att jag tyckte om att ha högt nummer också, så att det var väl därför. Det går också rykten att du numera har en karriär inom Call of Duty enligt ett av våra fans här. Stämmer det? Ja, men vi är ett gäng som brukar spela sena kvällar här när barnen har gått och lagt sig. Och, ja, de har en bit kvar de jag spelar med, men ja, de får kämpa och spela lite till, så är de snart lika bra som jag också. Så är det någon som undrar om det är aktuellt med comeback? Jag tror flåset är lite dåligt för det just nu, jag ska vara helt ärlig. Jag har nog behövt en sommarträning för det, absolut. Nej, skämt åsido, det är ett avslutat kapitel och jag är glad för alla minnen jag har fått genom hockeyn. Men ganska skönt att leva ett normalt liv med planerade helger och högtider etc. Så att nej, ja. På Växjö Lakers Instagram story så har vi ett Gustav Hjalmarsson legendquiz. Har du varit inne och kikat på det? Ja, men jag sneglade igenom, drog förbi feeden där. Jag svarade faktiskt inte på frågorna, men nej, det var kul. Det var lite annorlunda frågor. Så att, Ja, en av frågorna var hur många matcher blev det i Växjö Lakers tröjan i grundserien? Har du koll på det?
Ja, men jag vet att jag gick förbi 300 där. Jag fick någon blombukett någon match, så att strax över där skulle jag tippa på att det ligger. Och rätt svar är 309 matcher, så du var nära. Ja. Gustav, det går fort när man har roligt, men jag tänker att vi avrundar med en rolig anekdot som du har delgett här i vår Legends-artikel. Ja, men precis. Jag fick frågan där och jag vaskade fram en från mina första säsonger. Vi åkte ner till Tjeckien på träningsläger och vi började närma oss den tjeckiska gränsen och den obligatoriska passkontrollen där, varpå Martin Rome säger att fan, jag har glömt mitt pass. Ja, så att oron sprider sig lite där. Vi bestämmer oss för att han får lägga sig längst bak i bussen och vi får lägga över massa väskor. Ja, vi kommer fram till gränsen och det kommer beväpnad tullpersonal på bussen och ja, kolla allas pass helt enkelt, och vi lyckades hålla Martin gömd där, men ja, det var lite hög puls. För de som inte kommer ihåg så var ju inte Martin Rome en liten kille heller. Nej, han var väl 1,90 och en 100 pannor någonting där, så att nej. Det men ni var... lyckades gömma ja, honom. Ja, det gick bra. Gustav, stort tack för att du har gästat oss här ikväll. Ja, tack för att du fick komma. Jag tycker vi avrundar med att titta på lite highlights från din tid i klubben. Ja, absolut.